I min andra film här med körning med XYZ 320 kranvagn så vill jag ta med er ut i torrgrönskogen. Vi vet ju att torrgranar, det är det gott om idag. Och faktum är att det här ekipaget klarar av att ta ganska stora granar. Fällning i ett sånt här område är relativt enkelt, men det gäller att vara försiktig oavsett, för det kan komma toppar uppifrån och givetvis så kan träden vara ruttna invändigt och då kanske de går åt fel håll. Så precis som i all annan fällning så gäller det att arbeta med försiktighet och bra säkerhetsmarginaler. Jag använder mig ofta utav kilar för att kunna få träden åt det håll jag vill ha dem och inte åt fel håll. Och när man väl har kommit igenom så känns det när man slår med slägghammaren på kilarna. Nu är trädet på gång. Sen är det bara att dela upp det i rätt längder. Och därefter så går det väldigt lätt att ta vinschen till hjälp att dra fram de träd som ligger lite längre bort fram till kärran. För att sen kunna lasta på dem. Gripen på vagnen har ganska stort gap, så den tar ganska stora trän. Kanske till och med trän som väger mera än vad vagnen klarar av. Men det märks ganska snabbt och man kan ju dessutom trixa fram dem till man kommer nära vagnen och kan lyfta upp dem på ett bra sätt. Utkörningen i det här området är ju betydligt lättare än vad vi hade i det förra som var en björk och gran och tallskog där det var lite gallring. I den här omgången så har jag kört ut nästan 100 kubikmeter torrgranar till en vändplats utanför området där det fälls. Och det har inte varit några större bekymmer att köra ut de här mängderna med vagnen. Visst, det tar lite längre tid med en stor skotare, men det kan det vara värt.